Jennifer Räpan Jansson från Arvika. Hon har verkligen dragit sitt strå till stacken för att hålla tjejer trygga under årets festivaler. Mm, för helgen så har hon erbjudit hemskjuts till de som besökt festivalen Arvika Hamnfest med hashtaggen Gör Arvika tryggare på bilrutan, så har hon och ett gäng andra förare hjälpts åt för att skapa en snällare och tryggare festivalmiljö. Vi har Jennifer med oss nu på telefon. Hallå Jennifer! Hallå! Det här är ett fantastiskt initiativ. Vad var det som fick dig att göra det här? Alltså det var väl att jag mest satt och tänkte på att det kanske är bra att hitta på någonting för att stoppa allt det här. Och vad fick du för respons då när du la ut det här? För det var på Facebook som du började kommunicera detta. Ja, det blev lite större än vad jag trodde. Men det vart ju bara positivt egentligen. Och det var ju väldigt kul. Du, det är inte svårt att missa din bil. Vi ser en bild på den nu. Den ser väldigt härlig ut. Hur har responsen varit kring den då när du kommer i den? Ja, alltså det är många som säger ja, men vad bra att den syns och grejer. Men det är ju ganska roligt det också. Du måste ha träffat en väldigt massa människor. Vad är det för typ av människor du har träffat? Ja, i stort sett alla som har besökt festivalen har ju kommit fram till bilen i alla fall. Men vill du inte gå själv på festivalen då, Jennifer? Nej, jag jobbade hela Hamnfesten i år. Så jag gick inte. Ta den här för Amanda, det tycker jag är otroligt fint. Vad säger folk då när ni sitter och pratar i bilen? Är de rädda? Ja, alltså vissa är det. Det var två tjejer som hade ljugit för sina mammor att de skulle sova hos varann. Så då var de jätteglada för att jag körde dem. Ja, det är klart. Tacksamheten måste vara enorm. Tar du något betalt eller är det här en gratistjänst? Nej, det var helt gratis. Är det här något du kan tänka dig att göra igen? Det blir ju fler festivaler och fler år. Ja, jag hoppas ju. Vi har ju kvar gruppen i alla fall, så jag hoppas ju att det kanske blir samma sak nästa år. Hur stor är det nu då, Jennifer? Är det många som har hakat på din idé? Det var ju många chaufförer under Arvika Hamnfest som hjälpte mig då, men jag vet inte om det har spridit sig till de andra kommande festivalerna. Mm. Men du, har det bara varit problemfritt? Det har inte varit något strul och meck och folk som vill störa och sådär? Nej, alltså inte så. Det var väl kanske killar som inte orkar vänta på taxin, men då har vi ju snällt sagt nej bara. Du, starkt jobbat Jennifer. Det var kul att du kunde vara med oss. Och, ja, vi håller tummarna för att det här fortsätter att bli en bra grej faktiskt. Mm. Ja, tack. Fint.